våran egna stjärna, Rosa Mannen. Tack så jättemycket för ditt stöd. Tackar, tackar. Nu är det alltså klart att Modo får spela SM-final i ishockey mot Djurgården. Och nästa tisdag här i fyran så visar vi den tredje SM-finalen. Som sagt tidigare så betyder det ett program som När och fjärran, Äntligen hemma och Ally McBeal är tillbaka först igen om 2 veckor. Nu har vi kommit fram till kvällens debatt i svart eller vitt. Ni kommer strax att få reda på kvällens ämnen och som vanligt så kan ni vara med på via tv4.se här i svart eller vitt. Svart eller vitt ikväll. Är det naturligt att våldta? Svajig börs, glöm alla expertråd. Och UEFA-bossen Johansson om biljettkaoset inför fotbolls-EM. Sju tonårspojkar åtalades idag för de grova sexövergreppen mot en 14-årig tjej i Rissne norr om Stockholm. Antalet anmälda våldtäkter ökar påtagligt. Vi har haft rätt mycket debatt den senaste tiden kring gruppvåldtäkter. Varför våldtar män? Den frågan besvaras i en ny bok, A Natural History of Rape heter den. En bok som vållat en våldsam debatt redan innan den kommit ut. Författarna argumenterar häftigt för att det finns en biologisk förklaring till våldtäkter. En sexuell förklaring. Det har ingenting med makt, det har ingenting med kontroll att göra. Maria, det här förmodar jag att vi redan har fått in en del synpunkter på. Och hittills har ju tittarna varit sådär måttligt imponerade av den här boken. Ruby Hart skriver att jag flippar ut, jag saknar ord. Känns det inte förnedrande för er män att bli klassade som djuriska varelser utan kontroll över er själva? Ni ska få träffa en av författarna till den här boken lite senare. Vi tänkte avsluta kvällen med en exklusiv gäst, nämligen Europas fotbollshövding Lennart Johansson. Det råder fullt kaos när det gäller tilldelningen av biljetter till fotbolls-EM. Vad sysslar de egentligen med UEFA? Det tänker jag fråga Lennart Johansson. Det har ju talats om att det här är en diskriminering av invandrare också. Men vi börjar alltså ikväll med att ställa frågan, vilket ansvar har egentligen medierna för de svängiga aktiebörserna? Jag ska säga att bara idag så gick den tekniktunga Nasdaq-börsen som den heter i New York mellan minus 20 och närmare noll. Alltså 20% svängning under en enda dag. Det är rekord skulle jag vilja säga. Ena dagen ska vi köpa vinnaraktier, nästa dag ska vi sitta still i båten och tredje dagen så ska vi sälja. Vad är det som gäller egentligen? Kvällens telefonfråga berör också det här ämnet, Maria. Vad ska man tro egentligen? Vi vill veta vad ni tycker. Stressar medierna småspararna? Då ringer ni 0718 220 61 om ni vill svara ja. 0718 220 62 om ni vill svara nej på frågan. Hoppas att ni är lika aktiva som ni brukar vara. Först gick alltså börsen ner jättemycket i New York och sen så lade den sig något får man väl säga. Dagens mest eftertraktade information tycks ändå vara aktiekurserna. 800 000 nya sparare tillkom förra året. Alla vill vara med och göra pengar på detta. Och tidningarna, de eldar på med allt vad de har, ivriga att underblåsa får man väl säga, vår tids stora folkrörelse. Och spararna hänger på och får riktigt ont i magen och mest ont får de naturligtvis när börserna går ner. Anders Andersson, privata affärer, känd profil får man väl säga. Hans Bolander, Expressen, på väg att bli känd profil när det gäller privatekonomi och aktieråd. Vad håller ni på med egentligen i tidningarna? Är det så att ni hetsar fram det här tempot på börsen? Så är det ju faktiskt inte. Utan jag tror det är, jag känner den viktigaste uppgiften är egentligen att lugna folk. Att försöka och coola ner folk så man ska ta det lite lugnt. Du vet att jag har ju nästan tjata till förbannelse. Ha ägg i olika korgar, ta det lugnt, ha is i magen. Jag tänkte säga att det blir ibland, nästan tjatigt. Ibland, ja, men jag är konsekvent. Mm. Det gäller faktiskt att konsekvent säga detta. Och säga att man, och IT-aktier, ta det lugnt, ha lite grann. Mm. Men för de som vill ta risker så har vi ju i privata affärer en väldigt massa tips naturligtvis. För det får ju upp till var och en hur man vill göra. Vad säger du om att inte säga någonting?
Det var ju ett svek mot våra läsare, mot konsumenterna, spararna. Om vi går över till Expressen då, som den här våren har fullständigt exempellöst kört med löpsedlar kring börsen. I februari tror jag det var 2-3 dagar i veckan. Det var vinnaraktier, det var raketfonder, det var allt detta. Hans Bolander, ger inte det här en väldig stress hos spararna? Nej, jag tror inte. Jag tror att vi punkterar varje gång, precis som Anders gör i privata affärer, långsiktighet, riskspridning. Och att sen är det ett stort sparande. Vi har 100-150 miljarder varje år i kapital från småsparare som ska in och placeras i fonder, aktier eller andra sparalternativ. Och just nu så har det varit väldigt, senaste åren har varit väldigt gynnsamt att placera på börsen, så vi har gett, för det lovar, väldigt goda råd. Säljer ni bra på de här löpsedlarna? Bli rik nu. Bli vinnare. Vi ser en effekt att vi säljer bra på löpsedlar. Det är naturligtvis ett argument för att sälja vår tidning, men det viktigaste är att råden ska vara goda råd, då får vi nöjda läsare. Vi kan ju aldrig ge några råd som är dåliga så folk blir missblåtna med, då slutar vi definitivt att köpa tidningen. Men är inte sanningen egentligen, Anders Andersson, du som har varit med ett bra tag, att man kan egentligen aldrig säga när man ska köpa och sälja aktier? Det allra bästa för dem som inte behöver, ja, det är att inte göra någonting. Det är mitt huvudråd, precis mitt huvudråd, att försöka ha is och ta det lugnt. Men att ändra sig lite försiktigt tycker jag är helt okej. Jag menar, vi varnade när vår tidning kom ut för att nu är det risken hög i torsdags, dagen före faktiskt börsraset kom. Ja, det står ju här nu då i senaste numret, varning för aktier. Ja, förra numret hade ni de bästa aktierna. Den där löpsedeln byggde vi under med en 4 sidor lång analys av Peter Malmqvist, där han går igenom noga. Som är och säger, en aktieanalytiker. Som är en aktieanalytiker som noga går igenom och säger att nu ligger det lite högt. Mm. Och det är vad vi tycker, men vi rekommenderar fortfarande aktier för de som vill ta risker. Så tidningen innehåller ju bland de 35 sidorna om aktier, så finns det ju också tips naturligtvis. För att vi vill ju inte att folk ska rusa iväg och sälja. Jag hoppas inte löpsedeln missuppfattas så att folk rusar iväg och säljer. Det är ju lätt att göra när man ser den där varningstriangeln. Ja, alltså aktier är lite för allvarligt för att avfärdas på en enda löpsedel och med en kort artikel. Så det ska vara, man får vara noga med att det ska vara mycket nyanserat. Mm, faktiskt. Det hoppas jag. Vilket ansvar tycker ni att vi journalister och framförallt då kvällstidningarna kanske som eldar på så rejält som ni, vilket ansvar har ni egentligen för vilka effekter era råd får? Ja, vårt ansvar är att ge en fri och oberoende information till skillnad från bankerna som de har inte rådgivare, de har försäljare. De vill sälja sina fonder och sina produkter som de tar bra betalt för. Vi ger för 8 kronor för en tidning, ger vi oberoende råd. Vi samarbetar med Sveriges äldsta och mest ansedda affärstidning med väldigt goda analytiker. Och vi tipsar om billiga fonder som är bra istället för dyra bankfonder. Det tycker jag är... Är det tidningen Affärsvärlden du syftar på? Ja. Vad tycker de då, vanligtvis rätt lågmälda journalisterna, om den här oerhörda löpsedelstrumman som ni använder? Tycker de att det är helt okej? De gör ju sina analyser och pekar... Det är ju så att tidningarna i Sverige påverkar ju inte naturligtvis Nasdaq-börsen. Som det kanske... Vi har ju ingen som helst påverkan på de stora börsrörelserna. Däremot har vi... Påverkar vi den svenska börsrörelsen kan ni ju påverka. Det kan vi påverka. Men väldigt marginellt skulle jag säga, för det är en stor institution som ändå driver kurserna. Men vi har ju ansvar gentemot människors privatekonomi givetvis. Ja, de värsta löpsedlarna tycker jag är de som säger här är de riskfria aktierna, som jag har sett kvällstidningar ibland. Det tycker jag är obehagliga löpsedlar. För det finns ju inga riskfria aktier, utan det gäller hela tiden att trumma in att aktier är ett risksparande, och särskilt IT-aktier. Därför man, och det ser vi ju precis i natt. Men hur kan de skriva så genuint okunnigt då, menar du? Ja, alltså det är löpsedlarna som blir för hårdragna ibland. Det gäller att försöka nyansera bilden hela tiden. För att det finns inga, man får trumma in hela tiden hos folk. Ta det lite försiktigt, det finns inga riskfria aktier, särskilt IT-aktier. Det visar ju vad som händer på Nasdaq-börsen just idag. Hörrni, ni ska få reagera på telefonfrågan, Maria. Hela 90% av de som ringer tycker att medierna stressar småsparare. Bara 10% svarade nej på frågan. Men de gillar väl att bli stressade, verkar det som. För att det är ju ett oerhört intresse för detta. Det är ju fantastiskt. Men Anders Andersson, det här är ju rätt bittert ändå, är det inte det? 90% som ringer hit tycker att ni stressar dem. Provocerar dem till att tycka sådär. Tycker du? Ja, lite grann faktiskt. Hans Bolander, vad säger du ändå? Det här människorna som ringer hit, det är förmodligen många av era läsare. Jag tror många av våra läsare har ringt till oss på tidningen och sagt att det finns de flesta som är ganska kunniga idag. Så finns det en annan som inte hållit på med aktier. De kan ringa och prata hur ska jag göra. Och jag har 200 000 banken och haft det i 10 år.
Och det är ju bara skandalöst dålig rådgivning från banken att de har haft på ett bankkonto som ger 1-2% ränta. Och, men sen är det klart att den här effekten om folk känner sig stressade vet, jag tycker är obehagligt. Men jag tror som Anders att de löpsedeln är, man ser löpsedeln, sen hoppas jag att de köper tidningen och läser alltså, artiklarna, för där finns alltså det. Alltså det viktigaste i det här läget är väl ändå att uppmana folk att ta ut pengarna från dåliga bankkonto och försöka hänga med på fondsparen. Vi ska väl inte skrämma bort folk från aktiemarknaden med det här programmet, utan vi vill väl att man ska lite lugnt och försiktigt ha fonder. Ligga lugnt i dem, kanske inte sälja och köpa så ofta. Men att peka ut den och den aktien blir den bästa, men det kan vi inte göra. Vi är överens om att man skulle egentligen alltid kunna ha en ledare som säger att sitt alltid still i båten, ha alltid is i magen, äg alltid era aktier långsiktigt om ni inte behöver pengar. Det är egentligen det stående råd ni alltid skulle kunna ge. Nu det sista numret så gav vi lite och sälj en del. Så lite nyanserat kan den här, det kan förändras lite grann. Och för dem, och samtidigt för dem som vill köpa, finns det bra köpkandidater. Okej, Anders, vi får se om det finns täckning då för er varningstriangel här. Ni får väl återkomma snart. Det har ju redan funnits täckning i några dagar, får man säga. Långsiktigt. Vi är långsiktiga i det här programmet. Absolut. Tack ska ni ha för att ni kom hit. Tack. Ja, nu alltså ett synnerligen kontroversiellt ämne som delvis bygger på den här boken A Natural History of Rape. Alla män är potentiella våldtäktsmän. Och den som inte accepterar en biologisk förklaring till våldtäkter är heller inte emot våldtäkter. Ja, så drastiskt formulerar sig faktiskt de här två författarna, två amerikanska forskare som har skrivit den här boken som alltså kommer ut först nu i april men som redan har vållat en sån stor debatt. Och vi träffade en av de här författarna, Randy Thornhill, nyligen i London. Det är en akademisk brandfackla som den amerikanske professorn Randy Thornhill och antropologen Craig Palmer skrivit ihop. Boken A Natural History of Rape har vållat rabalder över hela världen med sitt budskap om våldtäktens naturliga orsaker. När vi träffar professor Thornhill igen på ett kort besök i London där han kryssar mellan TV, radio och tidningsintervjuer. So we anticipated controversy in the work because we are really questioning the popular view of rape. The wisdom, so to speak, wisdom in quotation marks, is that rape is not a sexual act, it's an act of violence and domination by the man, and that's a That view of rape is very much a part of the feminist mainstream feminist movement to achieve their political agenda of women being liberated from male dominance. To say rape is fundamentally sexual and not primarily violence or domination by the man of the woman is to come up against a very strong ideology in our society, and we stress the importance of dealing with rape realistically and getting above our ideological positions on it. In fact, we are trying to force people to look hard at the ideological framework that they have believed in and that has been taught to them by the feminist movement, and compare our approach to that, and we think that objective people will see the value of our scientific approach in dealing with this problem of rape. Nej, våldtäkt handlar varken om våld eller makt utan ska betraktas som ett av sätten för män att fortplanta sig. En sexuellt motiverad handling, och bara på så sätt kan man angripa problemet, hävdar Thornhill. För i varje man finns drivkraften att våldta i generna, som ett sätt att få tillgång till unga, fertila kvinnor och för att tillfredsställa behovet av flera partners. All men are potential rapists, and I do not mean by that all men will rape. It's important to understand what potential means in this program. What potential means is that there are conditions under which virtually all men would rape, and those conditions are identifiable by the evolutionary approach. There are conditions in which the benefits of rape
greatly exceeds the costs of rape. And these benefits and costs pertain to the benefits and costs of rape in human evolutionary history. So when the benefits are high, that is, a man is with a young, attractive female, the costs are low, that is, there's little or no problem for punishment of the rapist. The woman is not protected by her father and brothers and so forth. Those are the kinds of circumstances that in human evolutionary history selected for, through the Darwinian evolutionary process, selected for the kind of sexual psychology involved in men raping females. Och för att kunna minska antalet våldtäkter i samhället så måste både kvinnor och män lära sig att identifiera riskfaktorer och drivkrafter. Enligt Randy Thornhill måste männen läras att inte våldta. Och kvinnorna å sin sida måste ta konsekvenserna genom att tänka på hur de klär sig och hur de beter sig. Våldtäkter kommer inte att kunna utrotas förrän de biologiska orsakerna accepteras. The notion that how people dress, how they behave, affects how others perceive them is something that most people accept. However, there is a small group of feminists who think that how women dress and how they behave can never have any effect on the probability that they're raped. And in fact, if you look at the nature of men's sexual psychology, men are designed by the Darwinian evolutionary process. Their sexual psychology is designed to focus in on cues coming from women that indicate sexual receptivity. Aspects of the feminist movement say that women can just go out on the street at any time they want, midnight, dark alleys, and that sort of thing. And that kind of information is very dangerous to women. Det var ganska många teorier på en gång det här. Det låter ju onekligen rätt hemskt att alla män är potentiella våldtäktsmän. Thomas Eriksson, psykiater, docent, farmakologi. Ligger det någonting i en sån utsaga? Ja, det ligger förstås inte. Det är förstås inte på det sättet att de flesta män faktiskt någonsin kommer att begå några våldtäkter eller ens har tanken på att göra det. Mm. Men den manliga sexualiteten, den är framdriven av evolutionen, som syftar till att sprida de egna generna. Och de egna generna sprids genom sexuella kontakter. Mm. Och man kan förstås säga, så som författarna i den här boken argumenterar, att våldtäkt är en alternativ fortplantningsstrategi. Jämfört med alternativet att konkurrera ut andra män om en kvinnas gunst eller att bli utvald. Han talade ju här om fördelar och nackdelar, nästan som det låg någon sorts kalkyl bakom. Ja, det får man nog räkna med att olika individer, och det gäller ju inte bara fortplantning utan det gäller livets alla skeenden, så görs kalkyler mellan olika alternativa handlingssätt. Mm, mm. Belinda, du var redaktör för debattboken, får vi kalla den, Fittstim, den feministiska debattboken. Han är på feministerna här rätt mycket. Ja. Feministerna brukar hävda det och de är väldigt förtjusta i sociala förklaringsmodeller och sådär. Är det ideologisk krigföring han ägnar sig åt, eller? Hur tolkar du? Nej, det är definitivt en motreaktion på feminism och på att män och kvinnor blir mer jämbördiga, tror jag. För det märker man när man läser boken också, att det är väldigt mycket just att feminismerna ska ta ansvar för att vi har försökt säga att det inte spelar någon roll vad tjejer har på sig och att det är sociala strukturer. Men alltså, när man läser den här boken, det är ju liksom rappakalja från början till slut. Det är väldigt mycket så här. Det handlar om att de jämför med någon slags skalbaggesort som har två olika snoppar, en som man använder för våldtäkt. Och jag menar, vi är människor liksom, vi bygger raketer, vi åker till månen, kom igen, det finns liksom ingen grund där. Och sen att säga att tjejer ska tänka vad de har på sig, det tycker jag är, jag blir lite rädd, för att de attityderna finns ju redan om man läser domstolsprotokoll och
Men om vi håller oss till den här skalbaggeliknelsen, du menar, ja, att det är orimligt att å ena sidan hävda att vi skulle vara så till den grad primitiva som han gör och å andra sidan kunna åka till månen? Nej, men vad jag menar är att ställning. När man hela tiden försöker förklara människor som djur, och den biologistiska trenden i Sverige håller också på, så män gillar att jaga, det ligger i våra natur och så vidare. Mm. I ett civiliserat samhälle så kan vi inte hålla på och hävda att vi är ju på det sättet längre. För vi bygger faktiskt flygplan. Alltså vi är civiliserade, vi bestämmer vårt öde. Och där tycker jag att det faller. Men jag menar, det faller på väldigt många punkter i boken. Rigmor och Bär, finns det någon relevans i den här djurparallellen som ju onekligen är extremt biologisk? Jo, nej, den är inte extremt biologisk. För vi är djur, men vi är också människor. Och det Belinda inte känner till, men som jag möter hos människor, det är alltså att en man i det här fallet kan ha våldtäktsimpulser och själv vara rädd för den här sidan. Och då betyder det att han kommer till mig och är lika rädd som jag för att vi skulle möta varandra när den här andra sidan tar över. Mm. Och de brukar beskriva det här ungefär som att det är som om det släpper en spärr. Och jag är rädd att det ska hända. Och den här otäcka känslan som kvinnor beskriver som har varit våldtagna, det handlar om att man får inte kontakt med den här mannen. Han är som i trans, eller han är borta, och det är en väldigt otäck upplevelse. Mm. Och de här männen, får jag bara säga det här till sist, att de här männen känner inte, som Belinda säger, att vi har byggt flygplan, utan de är rädda för det som kommer ur dem själva. Och då är just en kuslig sak att en man sa så här: jag är rädd för att möta en kaxig kvinna. Mm. Ja, hur då menar du? Jo, då känner jag mig på något sätt osäker och som om jag inte längre är respekterad. Och då kommer den här konstiga... Och som skulle kunna utlösa ett sånt beteende. Ja, men då blir han en sån som går i parker och ute vid motionsslingor. Mm. Ja, men vad du säger, man då, är att det är tjejens fel i förlängningen. Han blir rädd när han möter en kaxig... Nej. Du sa ju det. Ja, jag berättar ett exempel. Det är inte tjejens fel. Det är ju lika hemskt som det är du eller jag. Jag berättar att det här är fenomen. Och jag kan inte känna igen de männen innan de har öppnat sig för mig. Men du anser också att det är biologiskt? Att det är någonting sexualitet. I män som gör att det är baserat på sexualitet, en överdriven sexualitet eller en fortplantningsönskan? Jag skulle vilja säga att de här männen ofta är vekare och ser ut att ha en mindre tydlig sexualitet än de män man föreställer sig. Ofta lite mjuka personer som det är lätt att tala med. Jag vet inte vad ni har för erfarenheter. Mm. Det är alltså inga monster. Elisabeth Kornmark, ja. Till exempel. Jag har alltså arbetat i 25 år med behandling av våldtäktsmän, och det är ju mycket av det som stämmer som Rigmor säger här, men det, alltså jag är psykolog och jag förnekar inte att det finns biologiska samband under, men den psykologiska överbyggnaden är ju helt utelämnade i det här resonemanget. Mm. Och de är starkare, menar du? Det är så att 25 års erfarenhet och andras erfarenhet har visat att det är den starkaste drivkraften i allt sexuellt våld. Det handlar om personer som du säger känner en maktlöshet och som betvivlar sin förmåga i allmänhet. En allomfattande impotens, om man säger så. Mm. Men jag menar, det finns ju män som begår våldtäkt, som har levt i relationer och som har barn, som tillfälligt hamnar i en svacka där deras maktbehov... Men det är ju en väldigt uttalad gräns här mellan makt och kontroll å ena sidan, socialt beteende, och å andra sidan då en biologisk förklaring. Varför är det här så himla kontroversiellt, och varför vållar en sån här teori en så våldsam uppståndelse som den har gjort faktiskt, inte bara i USA? Ja. Den viktiga med den här boken, det är ju att den på ett systematiskt sätt ger en förklaring av våldtäktsbeteendet. Mm. Och varför är då det här intressant? Ja, det är intressant för att vi ska kunna stoppa våldtäkter som fenomen. Det är ju det. Hade vi inte haft det starka incitamentet hade det här ju varit ganska ointressant att diskutera. Mm. Och det är ändå på det sättet att om man vill få stopp på ett fenomen så är det bra att veta vad det beror på. Och hittills har man i västvärlden behandlat våldtäktsmän utifrån felaktiga premisser. Man har trott att det har varit frågan om händelser i barndomen som har stört dem här, att de har blivit illa behandlade av några kvinnor, att de skulle vilja ta kontroll över kvinnor eller hämnas på kvinnor i största allmänhet. Och med den utgångspunkten så har man vidtagit felaktiga åtgärder. Och det visar sig också i det att ju
återfallen i våldtäktsbeteende är så oerhört höga. Samtidigt säger ju Elisabeth här att hon har jobbat med det här i 25 år och har väldigt goda erfarenheter och närmast bevis för att det handlar om makt och kontroll. Så att ja, men det, har inte, det är ju väldigt motstridiga uppgifter ni lämnar. Det är på det här sättet med vetenskap, att vetenskapen den rör sig hela tiden framåt. Vi kommer aldrig att ha någon slutgiltig bild. Mm. Innan du fortsätter, Thomas, vi kan bara höra kort med Maria hur rör sig frågorna framåt. Jo, bland annat har jag fått ett inlägg från Maggie Sand som är orolig för att den här debatten bara blir ett sätt för män att rättfärdiga våldtäkt. Jo, det är ett intressant argument, Rigmor. Är det så att det finns en biologisk förklaring och med andra ord så är det inte så mycket att tjafsa om. Vi kommer alltid att leva med det här. Nej, men det är farligt att man får nej, den men mentaliteten. Det här ordet biologisk, det är väldigt konstigt för Belinda till exempel som inte är läkare eller biolog. Då tror man att det är som en motor som tickar och går på samma sätt hos alla människor. Mm. Biologiskt, det är att kroppen reagerar och varje sexuell handling är också en fysiologisk mekanism. Så till exempel, det är ett biologiskt faktum att unga attraktiva kvinnor drar till sig mäns sexuella intresse. Det är ett biologiskt faktum att kvinnor i allmänhet är svagare än män. Det är ett biologiskt faktum att vi, till skillnad från sjöelefanter, har griparmar. Så att man kan alltså våldta en kvinna, men inte en sjöelefanthona. Och det är det här som gör att vill två personer olika saker, så måste man vara försiktig om man är den svagare parten. Mm. Så att en viss försiktighet har de flesta kvinnor med sig. Det gäller också att vara smart. Det är ofördelaktigt att vara berusad till exempel, för då är man ju dummare tillfälligt. Belinda, ligger det någonting i det här tycker du? Samla mig nu efter Rigmors. Eller är det rappakalja det här också? Ja, därför att alltså, det är ju så här att man vet att till exempel attityder och värderingar i samhället, att det ofta fortfarande är så här att man ställer tjejen till svars för att hon var berusad. Inte till svars, jo, jag är bara rädd. Det man gör, det, om man läser mellan raderna så är det som händer. Och med den här boken, vad som händer är också att man fråntar män ett individuellt ansvar för sina handlingar. Och så säger man att det här är en drift i din kropp. Jag skulle bli oerhört kränkt som man om jag läste den här boken. Och fick veta att latent i dig så finns en potentiell våldtäktsman. Men de fråntar ju faktiskt inte männen ansvaret för handlingarna. Nej, det gör de säger ju att det här är jätteallvarligt, det bör botas eller det bör leda till stränga straff och så vidare. Thomas. Kan du inte vara med på ändå att vi måste göra allt vad vi kan för att få stopp på våldtäkterna eller minska dem så mycket som möjligt? Det är klart att jag är med på. Och är det då inte en bra hållning att försöka så bra som möjligt ta reda på vad de beror på? Men jag tycker inte att den här boken ger... Jag tycker att den här boken är läskig därför att, precis som jag försöker säga, bara att jag vet, de säger till och med att de tycker att kemisk kastrering är ett alternativ. Men vad som också sägs i boken är att man som tjej då ska till exempel tänka på sin klädsel för att inte riskera att råka ut för det här. Men vad är det för fel? Väldigt många våldtäkter i Sverige idag handlar inte om att du har kort kjol. Nej, det har du aldrig sett. Du kan vara ute i joggingspåret, du blir överfallen ändå. Vad är det för fel med att vita åtgärder som är effektiva, till dess att jag har kommit på några ännu effektivare åtgärder? Ja, men prata med Elisabeth, det finns ju effektiva åtgärder. Kemisk kastrering är effektiv. Vad har du för resultat? Ja, man kan säga så här att det finns övertygande bevis för att om man genomför kirurgisk kastrering, alltså tar bort bildningen av manligt könshormon, ja då upphör benägenheten till våldtäkt praktiskt taget helt och hållet. När man gjorde det på 30-talet på barnaförövare så fortsatte de att begå sexuella övergrepp. Man behöver liksom inte ha samlag, man gör övergrepp på annat. Hur stor är återfallsprocenten bland våldtäktsmännen? Det varierar i olika undersökningar. Men ungefär, vad talar vi om? Talar vi om 20% eller 80%? Mellan 30-80% är någon undersökningar när det gäller obehandlade. Och den behandling som jag representerar, det är ju en psykoterapeutisk behandlingsmetod. Mm. Men jag är inte helt emot också en medicinsk behandling, eller det som kallas kemisk kastrering. Vi har ett bra samarbete med den som är effektivast i Norden, på Herstedt Vester i Danmark. På ställer detta. Det till det att det finns, ställer det till det för svensk våldtäktsbehandling, att det finns två olika teorier som ställs mot varann och den inte vill lyssna på varandra och där ni underkänner varandras slutsatser. Nej, jag tycker det är inte så att jag underkände biologin. Jag underkänner ju Thomas Erikssons resonemang, så mycket kan man ändå säga. Han anser att psykologi inte är en vetenskap till exempel, så därför går det inte att resonera om de här sakerna med honom. Mm. Det har jag lärt mig efter 25 år. Så att
Och det är så här att jag har inte funnit något belägg för att det bor en potentiell våldtäktsman i varje man. Jag menar, det finns våldtäktsmän som ger sig på 80-åriga kvinnor. De har inget minne av hur de ser ut. De drivs av en helt annan kraft. Sen finns det naturligtvis sexualitet i detta också. Men det viktiga i det här synsättet är att det är inte en obändig sexuell lust som driver de här personerna, utan det är snarare en olust som beror på att de känner sig... Ja, ångest är väldigt vanligt. Om man ska ha ett vetenskapligt förhållningssätt så brukar man ändå göra så att man tar fram alla tillgängliga data och så formulerar man den bästa hypotes man kan utifrån de data. Sen håller man sig till dem till dess att man får anledning att modifiera den hypotesen. Och då är det ändå på det sättet att de hypoteser som ligger till grund för till exempel Elisabeths behandling här, de har att göra med att våldtäkterna beror på händelser i barndomen, att det är viktigt att explorera dem i psykodynamiska seanser, och att när man då kommer till insikt så minskar riskerna. Men om det nu är på det sättet som de här författarna hävdar, att det inte alls är på det här sättet, då verkar det ju egendomligt att hålla på och sitta och explorera barndomsupplevelser. Men vi kan få ett konstaterande från Maria där inne. På det här med Sjölejon så skriver Steffe Hammer att män som våldtar, de är inte djur utan odjur, tycker han. Det ligger kanske någonting i det påståendet. Hörrni, slutligen, för den någonting gått med sig en sån här debattbok? Belinda säger att det här är rappakalja, andra blir upprörda. Belinda, vad säger du? Är det ändå inte bra att det kommer fram alternativa synsätt? Jo, det som för med sig är att det blir en diskussion. Det är bra i och för sig, för att man måste diskutera och man måste ställa argument mot varandra. Absolut, det är jättebra. Och jag vill absolut minska våldtäkterna i Sverige. Jag vill bara poängtera det liksom, så att det inte blir några missförstånd här. Då är vi överens. Och det tror jag är bra att det blir en diskussion. För det är enda sättet att bemöta de fördomar som jag tycker finns i den boken, så att säga. Så det är bra på det sättet, absolut. Vad säger du, Lisa? Ja, jag håller med om det. Jag har inte haft förmånen att läsa hela boken ännu, för att jag har bara haft ett enstaka kapitel i min hand. Men jag ska verkligen plöja igenom den. För att också konstatera om vad som är rappakalja, vad som möjligtvis kan vara någonting vettigt i detta. Därför att jag tror att på vissa punkter så behöver det inte vara så motsägelsefullt. Men den världsbild kommer att förändras, Elisabeth, när du läser den. Men med Elisabeths och Belindas, med Elisabeths och Belindas öppenhet för nya argument, trots att ni inte håller med, så tackar jag er för den här debatten. Tack. Ja, här ser vi bilder från EM-kvalet. Det är Sverige-Polen, tror jag. Spelarna jublar, fansen jublar och de som fick biljetter var lyckliga. Men det är inte alla som får biljetter, dessa gudarna veta, och framförallt så gäller detta EM. Där temperaturen nu höjs betänkligt, får vi väl säga, inför EM i Holland, Belgien, i juni alltså. Det är hundratusentals fans som försöker få biljetter till de här åtråvärda matcherna. Och tilldelningen av de här biljetterna upprör väldigt många. Vi har huggit tag i Lennart Johansson, Europas mäktigaste fotbollsboss, får vi väl ändå kalla det. Oj då. Och ställa den enkla frågan, vad håller ni på med i europeisk fotboll egentligen? Ja, vi spelar fotboll och kvalificerar oss för EM och vi har cuper och mycket annat. Men vad du är inne och krånglar med biljetter? Nej, vi gör inte det. Nej. Det är nämligen så att hela den här debatten har gått snett. Det var en tendentiös artikel i Dagens Nyheter. Det är nämligen så att vi har inte haft de här problemen förut. Vi ska säga, Lennart, innan du fortsätter, alltså att det är så att svenska invandrare utan svensk medborgarskap har alltså inte fått tilldelning av biljetter via Svenska fotbollförbundet. Ja, låt mig först säga att det är ju, tror jag, har jag funnit, det är en vantolkning av de bestämmelser som gäller. Därför att om någon, var han ändå kommer ifrån, varaktigt bor i det här landet tillsammans med någon annan. Men vi är överens om att det är struligt att få biljetter. Det är struligt, och det beror på att vare sig Svenska fotbollsförbundet eller UEFA styr över de här bestämmelserna. Det är den belgiska regeringen och den holländska regeringen som helt bestämmer hur distributionen ska ske. Och de gör det med de erfarenheter utav huliganism som de har sedan Heysel-tragedin då 35 människor omkom. Det är alltså av säkerhetsskäl.
Så det här är en speciell kultur i Holland, Belgien, präglad av stor rädsla, försiktighet, menar du, efter tidigare katastrofer? Ja, och de lever återigen som de gjorde då i centrum för den värsta huliganismen som kommer från England, Tyskland och Holland. Mm. Och därför har man inrättat de här bestämmelserna. Det kan kritiseras, men bakgrunden bör man känna till. Mm. Och vi har ju försökt att på allt vis stävja våldet på arenorna. Därför det tycker jag det är vår skyldighet. Vad som händer på centralstation 3 timmar efter matchen, lite svårt för oss. Alltså en fråga som infinner sig här, det är ju hur mycket ska hundratusentals vanliga skötsamma fotbollsfans få lida i form av umbäranden och trassel för att man ska komma till rätta med ett par hundra huliganer kanske? Ja. Är det inte ett stort misslyckande ändå att man måste ta till såna här otroligt rigorösa metoder? När man inte har något bra svar brukar man säga att det är en bra fråga. Men vi har ju 10 års tid har vi försökt att lära oss hur man hanterar de här problemen. Och fakta är att man på de allra flesta håll i respektive land har det här under kontroll. Man särskiljer supportarna, man tar ut dem från stadion vid olika tillfällen. Man har stor polisuppbåd, man kontrollerar vid ingångarna. Man till och med använder televisionskameror för att registrera. Man som här i Sverige nu har man ju skaffat sig rätten att de som är kända våldsverkare är registrerade och ställs under särskild observation. Mm. Säkert kan mer göras, men vår fantasi räcker inte till mycket längre. Hur stort ansvar tar fotbollen? Du var inne på det här att vi kan inte se vad som händer vid centralstation. Mm. Det här är ju egentligen lika mycket ett samhällsproblem som ett fotbollsproblem. Vad säger du? Hur stor är er del? Ja, det är lika stort som myndigheternas, men det kräver ju ett väldigt starkt samspel. Och det har uteblivit förut, men numera så är vi ju bägge parter medvetna om att man måste vara restriktiv. Och då är det ett sätt att registrera varje köpare. Mm. Att försöka se till att de som äntligen får köpa biljetter, därför att efterfrågan är trots allt 10 gånger större än tillgången, att de kan känna sig trygga med att gå till arenan. Du frågar var vårt ansvar ligger. Vi måste svara för säkerheten på arenan. Vad säger du till dem som nu säger att europeiska idrottsledare, toppledare som du själv, faktiskt sysslar med etnisk diskriminering? En tydlig sådan. Ja, det finns ju ett ännu starkare uttryck för att bli förargad. Och det är vad man blir. När man på allt sätt anstränger sig för att ha förståelse för problemet, att söka lösa det, att skicka det ut till varje land ordentliga föreskrifter hur så kallade riskmatcher ska hanteras, samarbeta med polisen. Mm. Och så vet vi genom televisionsfilmer som har visats här i Sverige också att det är inga fotbollsentusiaster. Deras enda syfte är att åka ut och slåss. Vad är ditt råd till de här människorna som är bosatta i Sverige och nu inte kan få några biljetter på grund av de här bestämmelserna? Vad är ditt råd till dem? För det första så är det mitt råd är att titta på tv eftersom biljetterna är slut. Ja, det är också ett råd. Ja, vad finns det någon, finns det någon som har något bättre idé? Ja. Vi kan ju inte släppa ut 10 biljetter som man gjorde en gång i världen utan att det minsta hände. För då hamnar 9 av dem på svarta börsen och så kommer huliganerna in. Och så får vi då stå till svars för det som då kommer att hända. För vi vet att vi ska... Det här är också delvis förandet av svarta börshandeln. Ja, det här systemet. Ja, det i sin tur leder ju till att huliganerna får tillgång till biljetter. Mm. Nu förhindrar vi ju det med det här konstiga, restriktiva systemet. Men vi har ingen bättre lösning. Och myndigheterna i Belgien och Holland har det yttersta ansvaret. Vi kan inte sättas över det. Man kan ju också då möjligen tycka att det är lite sorgligt och paradoxalt att fotbollen går i spetsen för en utveckling som går stick i stäv mot hela den tjusiga EU-tanken med människor som ska enas, bygga broar, gränser som slopas. Här är det strikta sektioner och oerhört rigoröst. Känns det inte lite konstigt i det här samhällsklimatet? Jo, men som jag sa så är det ju så att numera har vi kommit längre genom att nu får man registrera våldsverkarna. De kan inte begå samma misstag 2 gånger. Mm. Och det är ett stort stycke på väg. Det är ändå så på en publik på 40 000 så är det kanske 500 som skapar hela det här problemet. Mm. Och jag tycker man talar om att ta i med hårdhandskarna, det är inte det som löser problemet. Men jag ser inget annat problem. Kör du rattfull blir du av med ditt körkort från några år. Är du ute och slåss på en arena ska du hålla dig hemma inom landets gränser. Alltså rätt drastiska åtgärder krävs. Mm. 2 slutfrågor, korta, av idrottslig karaktär. Hur går det för Sverige? Det går bra. Mer precis än så? Ja, jag tror att vi går till kvartsfinal minst. Vem vinner igen? Ja, jag hoppas Sverige gör det, men jag tror att Frankrike
är nog den största favoriten. Okej, då ska vi betta på Frankrike. Tack så mycket, Lennart Johansson, för att du kom hit. Tack. Jag ska säga bara några ord om nästa program innan vi drar ner gardinen för ikväll. Det har ju blivit sent. Det är så att våra svenska barn mår allt sämre och deras ångest botas faktiskt allt oftare med piller. Vart 20:e barn i Sverige lider av depression och man kan ju fråga sig om medicinering är rätt metod för att komma åt den utvecklingen. Det är vårt ämne nästa vecka, vårt mycket angelägna ämne. Nu så säger vi tack och godnatt.